Typ halva lobbyn har ju redan droppat ju. Fucket, vi går. Jag orkar inte flyga så långt. Om halva lobbyn droppar här, då vill jag också droppa här. Och slakta dem i rotations. Ölfort fast utan byggnader, vilka... Ja, såhär. Men alltså överlag så här är ett av de bättre spelen jag har kört på länge, som är, alltså vi säger optimerade och liksom så här. Det är jätteoptimerat tycker jag, det lägger ingenting. Och de vill inte släppa spelet innan de har kört betan tillräckligt länge, så de verkligen vet att betan är, alltså att spelet är bra. Så det är inte som alla andra spel som bara släpper och hoppas och sen ändrar. Jag gillar ju sådana här spel som är nya, som man får... Men det är bara bra på det direkt. In your own way, dude. I knew it, bro. Jo, lolo, tack för subben! Kings recognize kings, and you're a king, Jaffe! Where are you? Lolo, tack så jättemycket för Twitch Prime subben. Thank you, darling. Puss på det, Lolo. Hur är läget? Projectile tracking acquired. Nej, den här är fan bättre att veva. Det enda vi behöver göra nu är att bara vänta på supply droppet, så har vi en F2000 med 4 gånger sikte, vi har Verter Grip och en Compensator. Dundersjukt, har du Corona eller vad? Ja men så är det ju. Jag gillar ju sådana här spel. Det är liksom så här. Är du bra på att skjuta så är det bra, det behöver inte vara så mycket mer annat liksom. Och nu säger inte jag att jag har jättebra aim för det, men jag vill inte jättedåligt aim heller. Och det är så här, kan du så här aggressivt och få någonting ut där, för det är fan sällan man kan nu på spel. Typ är du duktig eller aggressiv så straffar du. Och det är det inte på det här spelet. Det är det jag testar mig igår, hoppas typ jag är på spel. Jag hoppas att jag lägger. Ja men typ alltså jag vet inte, jag är torsk på det. Även om det är kanske inte så många som vill titta på sånt där, för det är ju lite segt då med allt så här lootande, men jag försöker bara pusha alla jag kan. Men det är det, jag klarar inte av Pabi. Jag tycker det är alldeles för segt. Alltså jag tycker att alla sitter och kampar, jag dör alltid av någon sniper på avstånd. Och här vet du, alltså det är fan inte ofta jag dör av en sniper på avstånd alltså. Eller typ såhär bli one-hittad eller något. Kom, puss på det Lolo. Tack så jättemycket för det Twitch Prime. Det är inte ofta jag dör av en camper här eller liksom så här. Ja, Barka, det uppskattas, det vet jag. Men det är som sagt, det är inte alla som är gillar sånt här. Men som sagt, jag kör det jag tycker är kul och sen... Jag tänker inte tvinga mig att spela ett spel jag inte tycker är kul för att få någon... Alltså vi säger 2 extra tittar då. Man kan hitta snipers. Alltså jag körde ju aldrig direkt PUBG. Alltså jag tror jag körde PUBG 3 games, alltså utan överdriva, max 3 games typ. Så jag körde ju aldrig direkt. Men det lilla jag körde dog jag bara av typ campers. Då tiltade jag direkt. Jag ska se vart zonen kommer, för jag har en båt där. Så jag kan åka över om jag måste. För att simma över här, då är man död.
First blood. First blood. Survival bonus. Molotov trap acquired. Så jag funderar på nästan åka till Yank, luta. Fan, byter man säte på den här skiten. Jag tror att zonen kommer komma där ändå. Luta där. Det är chans där. Det är här. Apex. Ja, Apex tyckte jag också var jävligt. Apex var jävligt roligt när det kom. Och sen har jag inte kört det mer kändes typ. Har lootat här. Gick till early steps. Tyckte jag hörde någon alltså. Jag ser att man råkar att Apex var som den. Jag är inte jävligt mycket fuskare i Warzone. Det är samma Warzone jag typ heller aldrig kört alltså. Jag tyckte det var för mycket campers där. Alltså fort det finns massa hus folk bara kan sitta och trycka på, och då kommer jag inte orka spela det. Jag är en sån här som alltid lyckats dö bara av folk som sitter på ett hus. Så jag tror jag alltid lootat här då. Survival bonus. Jag måste ju in hitåt. Eller ska man hålla? Folk kommer ju simma här. Men man orkar ju inte vara den som är den när man sitter och tittar på ett vatten. Det orkar man ju inte. Jodå! Att vi kommer orka! Kom hit gubben. Att vi kommer orka ligga här och vänta. Ja, de var på den inga. Ja, precis. Det är jag håller med om. Fatta den här killen. Han simmat över hela vägen här. Hela här. För att jag ska ligga och bara trycka.
Handlingsstav. Alltså jag hade varit så förbannad så att det finns inte. Kan jag göra ett snusbyte på den här suttit och bitar på den. Frågan är om vi ska låta han komma upp så vi kan luta han. Eller om vi bara ska döda han i vattnet, för att då är det ännu mer till, för han kan inte försvara sig i vattnet. Tror inte han har någonting jag behöver ha dock. Så att det är roligare att bara döda han i vattnet. Vi låter han komma lite närmare så att han får simma lite, lite till. Och där har vi ytterligare en som simmar. Nej men vad fan. Att det ska vara så roligt att döda var som simmar. Så vi har en här och sen har vi en på vänster där. Det är samma där faktiskt. Kill. Där hade vi en till. Jappa kommer inte fler. Jaja bubba. Den resten ska jag bara ska göra så här. Man ska veta att vi är här. Och ytterligare en jävel som simmar. Fan, han kommer in där upp ju. Ja. Vi kanske dör den här jäveln. Visa dig då din lilla fisk. Du kan inte hålla andan jämt. För är du död. Han dog i zonen. Var det en fisk där också? Jaja pappa! Fy fan, det här var ju roligaste jag gjort. Fy fan vad jag älskar det här spelet boys. Ska vi se. Survival bonus. Hostiles detected. Acquired. Åh, oh, jag är så äcklig. Alltså, jag är så äcklig. Vi lossar. Det där kommer inte jag vinna på. Vart är min fisk? Vart tog fisken vägen? Sluta störa mig. Nu kan jag ta tag i dig. Åh, jag är så vidrig människa. Hade vi en till fisk? En sista fisk. Nej, jag hade ju inte. Jag kan säga att jag hade ju inte spelat mer efter att jag hade simmat över så där. Det är därför jag undviker det där. Det gick inte så bra för dig kompis att... att hålla mig då. Bästa bara skjuta lite så här lätt. För då kommer han, åh nej, det är någon bakom mig. Kommer han gå upp här?
sitter på. Jag släpper mig ut, vänta! Jag fick slut på musmatta, okej? Okay? Nu går vi nästa. Där är jag... Åh, oh, hej. Vem är det som skjuter på mig nu? Fan, sköt han ifrån? Survival bonus. Border control acquired. Assist. Du sitter ju inte där och trycker bara. Nej. Target down. Kill bonus. Home ground mountains acquired. Du har ett guldvapen och sen har du ett grottvapen och du sitter och kampar. Du gör ju inte det alltså. Du ser ju jättedåligt där. Tror typ 90-100 stycken. Det är vadå? Ja. Men de här kommer ju komma i rygg alltså, de är döda. Nej, de. De kommer komma i rygg. Åh nej, åh nej. Jag skojade. Där nere du, vänta tills jag... Du kanske har ett single fire vapen. Det är fan ingen burst. Jag vet att du är där. Nej, jag ser inte vart jag skjuter ifrån. Ah, du tog inte bra då. Jag måste ha min ulti alltså. Thank you.
Det är väldigt off. Alltså ibland är nades asbra, men de är inte så här brutna typ. Så de är inte liksom överdrivet bra. Mina molotov är bättre för de kan lägga ut bara helt random. Survival bonus. Jag vill veta vart den andra är, för han är ju där. Sekunder då, för jag tror han är där. Jag tyckte jag hade steps där. Vissa gubbar kan se om jag kastar nade, så ser de på kartan. Eller alltså, så ser de att de, typ som röd så här, om jag gör så här. Då ser det ju så. Vart den kommer hamna. Kan du tracka den? Jag ska se om han är här. Ja. Jag är så greedy, jag vill döda den här killen. Jag är rädd att han kommer här igen. Två raka. Alla hade ingen koll på det, men det är därför jag älskar den här gubben, man glider runt.